Hej hej och välkomna till One of Each i Minecraft. Det här är avsnitt nummer 7 som spelas in i detta nu. Trevlig fredag på er och hoppas att allting är riktigt riktigt nice. Den här videon kommer upp på sista skoldagen. Nu ska vi sova innan vi ger oss iväg på dagens mission. Idag har vi haft en friluftsdag, alltså när den här videon kommer upp. Och jag har faktiskt ingen aning, eftersom videon har spelats in lite på förhand, så har jag ingen aning om vad vi har gjort under den här dagen. Men imorgon är det skolavslutning och det vet jag. Alltså imorgon när videon kommer upp. Så då blir det sommarlov. Då ska jag bland annat försöka skaffa ett körkort. Det får vi se hur det går. Vi kan prata lite mer om körkortet och det senare. Men nu ska vi se till att göra saker som vi kom hit för att göra. Till exempel, eller ja, det vill säga vi ska göra en vi ska gå till mesan igen. Men denna gång så ska vi faktiskt gå ner i gruvan i mesan och se. Vi upptäckte ju en gruva, att det fanns en gruva i mesan i senaste avsnittet. Eller var det näst senaste avsnittet? Anyway, vi upptäckte en gruva och i det här avsnittet ska vi besöka den. Har vi inga facklor? Det måste vi väl nog ha. Har vi seriöst inga facklor? Eller är jag blind bara? Jag ser inga facklor. Snyft. Men vi har. Det är lugnt. Vi kan göra. Det här borde räcka. 32 stycken. Och bort med kol. Sådär ja. Nu är vi utrustade för. Eller. Tre borde jag också gå och hugga någon dag. Snyft! Vad jobbigt. Det ska vi säkert kunna fixa. En spade vill vi gärna. Nej, det där var gravel. En spade vill vi gärna ha med oss. Man vet aldrig vad som händer. Ifall vi hamnar ner i någon gruva. Något mineshaft eller liknande. Djupt ner i en ravin eller liknande. Vad det jag tänkte säga. Och inte mineshaft. Så kan det vara bra med ett ordentligt svärd också. Bort med pinnen. Bort med plankorna och sådär. Är det bara jag eller är spelljudet lite lågt? Vi ska se. Ja, nu vet jag varför spelljudet är lågt på Minecraft. Det har varit det i de senaste videorna. Jag vet varför nu först. För att jag har spelat Minecraft och fixat miniatyrbilder till mina videor. Och lyssnat på en amerikansk radiokanal. Som heter, vad var det nu? Today's någonting. 97,7 är det i alla fall. Och den kanalen som finns i Orlando. Rekommenderar varmt att man lyssnar. Det är ingen som pratar, utan det är bara reklam och ny musik. Rekommenderas varmt att man lyssnar på den kanalen som jag faktiskt inte lag som jag inte minns exakt vad den heter för tillfället, men ja, det rekommenderas. Fantastiskt bra musik och lite irriterande kan det dock bli med reklam, men det är som man får leva med. Ja, i den här avsnittet ska vi alltså gå ner i minen i mesan och se vad vi hittar för gottigheter där borta. Nu måste vi äta och bli feta. Och ja, som sagt, som jag pratade om tidigare, för att byta ämne, eller gå tillbaka till mitt ämne, så ska jag alltså få skaffa mig själv ett körkort nu. Och helt enkelt. Ja, jag har varit redan när den här videon spelas in på de obligatoriska teoritimmarna. Men jag tror att jag, eller jag har lite risk och sånt kvar. Och sen också kör lektioner som jag har inte börjat köra ännu när den här videon spelas in. Så att folk vet, ifall folk är väldigt nyfikna och intresserade av det. Nu ska vi se, var var grottan då? Är ju en mycket bra fråga. Inte där. Um,
Kan det vara den här? Eller är det här en grotta också? Det var inte den här jag såg. Så det är inte den här vi ska gå ner i. Oberoende. Svamp! Kan vi ta? Vi har inte hittat svampar ännu. Pinne! Fick vi också där. Här finns det många pinnar man kan skaffa. Det är nice. Nu ska vi se om jag hittar. Vad pinsamt att jag inte har kollat upp var gruvan var. För jag minns faktiskt inte det sen senaste avsnittet. Ska se om jag hittar dit. Eller blir det till att hugga andra grejer istället? Träd. Det var inte det som var dagens program, så därför har jag inte med mig någonting. Oj, lag, jag ber om ursäkt. Därför har jag inte med mig någonting att hugga det med. Är det här gravel? Nej, det här är coarse dirt. Då tar vi en sån. Jag vet inte, det kan hända faktiskt att vi har en sån redan. Men if not, så har vi nu i alla fall. Är det här en riktig gruva? Jag ber om ursäkt för att det kanske eventuellt är mörkt. Oj, det här var inte alls en riktig gruva. Inte ens så, inte den som jag letade efter i alla fall. Det här var pinsamt. Men det får ni vara vana vid. På min YouTube-kanal vid det här laget. Det var någonstans där jag var och högg i senast. Här! Här har vi! Det måste vara den här. Nu har vi zombies, yo-yo! Båt! Bort med båt! 4. Byt svärd. 1. Sådär som. Den var inte så stor, grottan här. Men vi kan lysa upp lite med vår närvaro. Så kan vi ta lite guld. Om inte annat så behöver vi det till vår... vad heter det? 4, 5. Om inte annat så behöver vi det till rustning. När vi ska göra... Jag skulle faktiskt behöva ta och göra mig själv en rustning också. Så att jag skulle ha någonting att ha på mig. För det känns ganska farligt att gå... Icke utrustad, så att säga. Det verkar inte finnas någonting mer intressant där. Ja, det fanns en guld till. Den där såg jag inte ens. Blindstyre. Jag ber om ursäkt för att jag är lite ofokuserad idag också, kära tittare. Men jag hoppas att under sommarlovet ska jag kunna leverera bättre videor än en del av de här som inte har varit så jättebra. Vad det? Oh, där kan man gå ner. Sen. Jag ska först se om det finns någonting också här. Lys upp! Så ska vi se. Här har vi en krepper. Tjena kreppen. Oj. Jag när strid med krepper är inte så bra. Creeper heter du till och med. Hör du du. Oh. Hör du du du. Din otrevliga individ. Lys upp med min närvaro. Spindel! Kommer den... Kan den klättra på väggar? Det kan den. Vad jobbigt för mig. Haha! String fick jag av dig!
Jag vill hugga mig sakta neråt, sakta jag går ner genom stan. Sakta vi går genom stan heter den i original. Vad heter hon? Monica Zetterlund heter hon. Eller Monica Zeta. Kan man också kalla henne. Det här blev ett typ av gaming, eller gaming. Mining-avsnitt. Det var också det som var tanken från början, så att det var faktiskt mörkt här nere. Ska vi behöva sätta lite ljus i vårt hus? Ja, kära tittare, nu vill jag passa på att uppmärksamma er på en sak. Ni som fortfarande tittar, ifall någon har stängt av redan, det skulle vara pinsamt och hemskt för dem i så fall. För nu ska jag dela med mig av viktig information, mycket, mycket viktig. Det vill säga att på måndag kommer nästa video på Rickeboy. På måndag klockan 15.00. Detta eftersom att vi övergår till sommarschema nu. Gott folk, det är nice. Sommarlovet börjar alltså för min del på måndag. Därför kommer jag att övergå till sommarschema på YouTube också. För att, ja. Så det blir alltså videosläpp nu var tredje dag. Det blir för er att hålla reda på det själv. Jag kommer också förstås att säga det i mina videor. Men ifall man inte tittar på varje så blir det lite invecklat kanske. Ifall det är någon viss serie man följer. Eller så. Så kan det bli lite svårt att veta. Men jag kommer att säga vad när nästa video kommer. När jag lägger på för dagen också. Oj. Nej men du. Haha. Potatis fick vi också. Vad trevligt. Ska vi lysa upp lite in. Oj. Tjena, är det farsan som kommer? Pappa skelett tänkte jag säga, men jag menar pappa. Pappa slafs, pappas pappse. Ska vi gå ner här? Jag menar pappa zombie. Där var fanns ingenting av värde. Stäng igen där och inte lura ner mig där en gång till. Jag vet inte hur vi ligger till faktiskt på guldfronten. Guld och gröna skogar. Hur mycket guld vi har hemma i våra lådor. Men jag tänker mig att vi kanske inte har tillräckligt åt ett guldblock, guldverktyg och allt sånt ännu. Jag borde verkligen spela det här oftare känner jag. För att jag har så dålig koll nu på hur vi ligger till med olika typer av grejer. Och då menar jag naturligtvis inte nödvändigtvis att jag skulle behöva släppa det oftare till YouTube. För intresse för den här serien verkar vara ganska litet, vilket förvånar mig. För jag menar, det här är ju ganska... Själv gillar jag i alla fall sånt här. Att se folk göra saker från början till slut. Den här serien så har ju ett definitivt slut. Och det är när man har hittat alla grejer. Vilket ju kan ta sina antal år. Men ändå. Nu ska vi se. Mera guld. Så där ja. Nu har vi 35 guld. Torde räcka en tid. Men naturligtvis ska vi se om vi hittar någonting mera här också. Hur många minuter har vi kvar på vår timer? 11 minuter. Sen ringer timern. Okej. Det fanns ett hål någonstans. Ett hål. Nu har det blivit natt. Vi vill inte göra samma misstag som tidigare. Så nu tar jag min värdighet och går. I guess. Nu ska jag ta och lägga ut en båt och lägga iväg härifrån och sortera mina grejer när jag kommer hem. Ro gubbe, ro för brinkära livet. Lite oklart vart vi ska dock, men det... löser sig. Om vi kommer ut på sjön först och främst så borde det lösa sig. När vi ser
Vad vi vill ha. I nästa avsnitt skulle vi nästan behöva hugga träd igen. Aha, vi ska rakt över. Nice. Åh, är det ett vattentempel? Eller vad är det där för någonting? Nice, i så fall. För det kan vi dra nytta av i framtiden. Besöka vattentempel också. Nu ska vi åka hem och sortera våra grejer. Smälta och lägga ut saker vi har hittat. Det kan hända att vi avslutar innan det här nu. Egentligen hade jag nog förstås kunnat bara gräva ner mig mera i vad heter det? Gräva ner mig i gruvan och vänta på morgon, men det känns ändå farligt. Nu ska jag ta och springa innan häxkärringen skjuter mig. Ursäkta språket. Det är bara sån jag är. Nu har vi en slenderman, tänkte jag säga. Men en enderman har vi där. Här har vi en krepper. Ifall han får för sig att han är sprängglad så vill vi inte att han ska spränga oss. Så därför äter vi för säkerhets skull. Nu vill vi först och främst sova innan vi blir uppsprängda eller någonting förstör världen på annat sätt. Han kom inte in, det var tur. Men ändå vill vi gärna sova innan vi börjar sortera i våra lådor. Nu sover vi med en matbit i ena handen och ett svärd i andra. Det känns tryggt. Nu ska vi se. Så. Nej, så. Och det där kan vi egentligen lägga i andra kistan. All cobblestone. Och clay sandstone och det. Ja, det var problemet att det inte rymdes. Just det, så var det. Ska vi ta och lägga ut svamp, string och rotten flesh och potatis. String tror jag egentligen att vi har satt ut redan på något ställe. Det där är tre. Okej, vi har hittat ek-tre redan. Det är bara leaves vi inte har. Iron trodde jag faktiskt att vi skulle ta och hitta idag. Men det har vi inte tydligen gjort. Det tycker jag är lite konstigt ändå. Vart kan man tänka sig att... Finns det någon skild mat? Kan det här vara mat? Eller är det här färg? Eller är det både och? Där har vi ju kan lägga ut en kista. Konstigt att vi inte har gjort det redan. Enchanted book. Skivor av olika slag. Tavla. Pinne. String. Gunpowder har vi inte fått någonting av. Det tycker jag också är konstigt. Nähä. Här verkar det bara vara färger. Då var det inte där. Då måste det vara längst hit nästan, kan jag tänka mig. Oj, vad jag pratar högt. Nej, eller är det där bara... Men då är det här. Eller är det här bara blommor och skit? Det här var bara blommor. Men snyft ändå. Men då är det väl här då? Eller är det här andra knasiga block? Om man får säga knasiga. Där var potions. Här var glas. Alltså jag har fortfarande inte lärt mig exakt var och en sak finns. Stege borde man ha kunnat göra för länge sedan ju. Det har jag inte heller gjort, men nu har jag inte material att göra det. Men jag har haft det en gång i tiden och det vet jag.
Och här var vi och kollade redan. Har de glömt potatis då eller vad är det frågan om, Joe? Då var det inte där, nej. Det är längst här som vi har. Så, nu har vi 37 järn, eller guld menar jag. Men då får vi lämna potatisarna helt enkelt. Men vad konstigt. Men jag tycker att jag har sett potatis och det någon gång. String har vi inte någonstans. No strings attached. Dirt, och det har vi. Det har vi någonstans, tydligen av pinne. Coal har vi där. Nu ska vi se. Jag ska ta och kolla det där med... Det ska jag inte alls göra här. Det är längst bort här. Yes. Ska göra mig ett guldblock. Guldblock och de 7 dvärgarna. Eller hur var det nu igen? Så. Fanns armordelen också här, eller var det ens historia för sig? Det verkar tydligen vara en historia för sig, ja just det. Snyft! Det är 3 minuter kvar! Jag söker febrilt efter ställe att applicera ut mina grejer som jag har hittat. Inte där. Och inte där. Och inte här. Jag tycker jag börjar ha varit i alla gånger, men det kan jag ju. Det fanns ju en gång här också, ja. Bra, Ricke. Nu ska jag ha mina string, tänkte jag säga. Nu ska jag ha min potatis. Och kanske mitt ruttna kött. Och min svamp. Vad dum jag var som inte har sett den där gången. Jag trodde bara att det var slut. Snälla, Ricke, andas. Du är ju trött. Mycket trött i huvudet. Var det där faktiskt första gången som jag dödade ett skelett? Eller ett monster? I den här historien. I den här... på den här världen. Nu ska vi se. Här var det pilar. Här var det svamp. Som där annan svamp. Här fanns det ingenting. Tydligen. Pil har vi inte fått. Okej. Då vi en gång är här. Med alla de här grejerna. Så kan vi se. Vi gör oss en... chestplate. Visst har vi ingenting. Nej, det har vi inte. Så då gör vi alla olika sorter. Och så. Oj. Det blev inga skor. Jag skulle klicka där ju. Just det. Nej, inte klä på sig. Dummer. Nej men. Måste stå nära också. Lagom lätt det här. Nej. Så där. Nu har vi. Men då måste vi fortfarande hitta ett ställe åt svampen. Jag vill bo i en svamp. Här har vi chainmail armor som jag antar att man måste hitta själv. I någon typ av... ja, just det. Alltså, det finns ju svampstuvning och rödbetsstuvning, men det finns ju inte... Det finns ju alla annan typ av mat, men jag tycker jag ser inte någon... Kanske han har glömt svamparna. Toffe bara clean. Pinnar. Min timer ringer men den kan hålla tyst. Jag ska göra klart det här nu då jag en gång håller på.
Har vi mera guld någonstans? Guld och gröna skogar. Nej, där hade vi annars en shovel som jag inte såg. Nu ska vi ta i. Då kan vi inte göra så där, ja. Då får vi göra ho ho, får vi göra som tomten säger när han kommer åkande. Så där, ja. Nu har vi bara av guldgrejerna, så har vi bara själva guld åren, alltså åren, den där som man måste ha silk touch för att ta, och sen också guld yxa och guld pickaxe. Sen så har vi allt med guld att göra. Så det är nice. Potatis. Men den fanns väl, eller fanns den inte den heller? Jag tyckte jag såg nästan. Det ser dåligt ut. Nej. Ingen potatis här inte. Vi får lämna det till senare avsnitt och se. Faktiskt. Tror jag. Potatis och svamp. Får vi lämna och se. Just det, kära tittare. Facklorna kan vi ta och lägga av oss. Nu ska vi sova för det blir natt. Och jag ska ta och avsluta den här videon med att säga att va, snäll nu. Så. Jag ska be att få tala om för er kära tittare att det här var sista videon som kommer upp i maj månad, eftersom vi övergår till 1 juni imorgon och jag får sommarlov. Det innebär också att vi byter schema nu, som jag tidigare sa det också. Vi kommer att börja släppa videor nu, eller jag kommer att börja släppa videor nu var tredje dag från och med måndag. Så att för att dra ett exempel så kommer det alltså videor nästa vecka på måndag, på torsdag och på söndag. Så att folk vet det. Nu ska jag be att få tala om för er att det är lite osäkert dock vad som kommer att komma på måndag. Egentligen så hade det varit Minecraft nu i 3 dagar. Lucky Islands 24/5, Bed Wars 28/5 och nu One of Each 31/5. Så det känns egentligen som att det skulle vara dags för någonting annat, men jag vet inte. Vi får ta och se vad jag känner för att spela in på måndag alltså. Men det som är säkert så är att det kommer att komma en video på måndag den 3 juni. Och jag kan avslöja redan nu att den videon kommer att släppas klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. För att ännu berätta vad som kommer att hända i nästa avsnitt av One of Each i Minecraft. Del 8 alltså. Så kommer vi troligtvis att gå och hugga träd, för vi är i desperat behov av träd just nu för att komma vidare. Så att lite sånt tror jag faktiskt tyvärr att ni får vänta på tills eller att ni får kan vänta er att kommer att hända i nästa avsnitt. Men nu ska jag ta och njuta av att jag imorgon får sommarlov. Men jag ska inte njuta så mycket att jag glömmer att spela in måndagens video alltså. Utan på måndag kommer det alltså en video som sagt 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha en trevlig helg, så ses vi alltså på måndag. Tack för idag. Trevlig helg, Kinixen, och hej då!